Vi kommer tillbaka från den lilla yran där borta. Och när vi ändå är inne på kunglig yra så kan vi då äntligen säga ett ordentligt hipp hipp hurra hej på er allihopa. Lars Ohly, Rickard Söderberg och Cecilia Andersson. Ni två grabbar, ni är med i Hela Sverige bakar som drar igång nu i veckan. Yes. Kul att se er igen. Ja. Samma. Ja, ni är er lika. Nå. Och Cecilia, du är här och håller reda på grabbarna lite grann. Ja. Men du är också här för att du har ju varit delaktig i när bröllopstårtan gjordes till prins Daniel. Min dåvarande chef var med och gjorde den. Så då fick du vara med och mecka. Hur var det? Det var jättespännande. Jag var ju med och serverade tårtan. Det var väl den största grejen. Ja. Så då fick vi åka från Enskede gård där tårtan gjordes. Den var ju så stor så den fick inte plats någonstans. Och de har ett stort bageri där för alla elever på den skolan. Så då fick de vara där och göra mycket. Hur stor var den? Det var väl 8 våningar eller någonting. Ja. Den var ju enorm. De hade byggt speciella trälådor för att de skulle få rum med dem när vi fraktade dem. Okej, men och allting gick alldeles smutt och smidigt kan man säga. Jag tror att vi var lite sena. Så det blev lite stressigt när vi kom in. För vi kom in med den här stora lastbilen på Slottsgården. Och folk kommer ut springande. Så vi får liksom sticka ut med de här lådorna och liksom springa in och gömma oss någonstans i... Ni hade behövt mig och på slottet. Men grejen är att ni måste, alltså, sen så satte ni ihop alla de där delarna på själva på slottet. Plats, ja. Ja, på plats. Ja, just det. Spännande. Är det typ... största du har fått vara med och göra eller finns det något som slår det? Alltså om man säger absolut med allting runt omkring och för det är ju annars någonting som Lars Ohly drömmer om att äntligen få vara med och göra en kunglig tårta. Det finns ju andra som gifter sig som man kan fira. Jag gör ju tårtor till alla de här profana, fina, mänskliga, folkliga brudparen där ute som inte får den uppmärksamheten som de här får trots att de kanske har gjort mycket bättre saker i sina liv. Nej, men hörru du, jag tror får och får. De har inget val. Gör du tårtor till dem? Jajamensan. Till alla. Till alla. Till alla. Så, till alla er där ute. Ring Lars om ni vill ha en. Ja, precis. Det är bara ringa Lars. Vi lägger ut numret på tv4.se. Nej, jag ska. Nu är det så här att jag tänkte att vi ska påminna oss lite grann om hur det var när vi stod där på Hela Sverige bakar. Och vi börjar med klassens, vad ska vi kalla det för? Sabotör. Sabotör. Klassens sabotör. Lars Ohly i Hela Sverige bakar. Varsågoda. Jag har en sockerkaksbotten som står i ugnen. Den ska stå där 40 minuter. Och den har 29 minuter till på den. Så att om 29 minuter kommer ni få se mig börja jobba igen. Jag arbetsvägrar fram till dess. Inte mig störa. Du har det ganska lugnt där borta, va? Det är inte mycket jag kan göra just nu. Mer än att trakassera dig kanske. Ja, men det gör inget. Det är alltid roligt att ha en snygg kar i köket med mig. Så det har jag absolut inget problem med. Jag kan köra lite moves också. Ja, det kan du göra. Ja, så det var liksom det var det du gjorde. Du tog lite kaffe och väntade. Vad ska man säga? Ska man säga att du gör det enkelt för dig i köket eller ska man säga att du är snabb? Jag är snabb. Du är snabb. Ja, otroligt snabb. Vansinnigt snabb. Vad gör då får man ju tid för annat. Ja, fika, snacka med Tony, det var ju jättetrevligt. Ja, och jag tycker att det är halva grejen med all slags matlagning är ju det sociala. Just så att jag är helt med dig där. Men du, det här med att du valde att vara med i Hela Sverige bakar, föddes det ur ett enormt intresse för bakverk? Ja, jag har bakat sedan jag var liten pojk. Nej. De flesta som är med i Hela Sverige bakar har ju faktiskt varit det, men du är undantaget. Nej, som bekräftar det. Det här är lite grann utanför the comfort zone. Alltså, gör någonting som du absolut inte gör vardagligen. Och kanske lär dig något på kuppen. Och lite så var det också. Jag lärde mig en del. Och det var kul därför att det här är inte något som jag sysslar med. Om jag har bakat så har det kanske varit matbröd någon gång. Ja. Men inte tårtor och bullar och kakor och sånt. Nej. Det fick du göra så det stod härliga till absolut. Under den här säsongen i alla fall. Men Rickard, du däremot, du är... I hjärtat är du inte operasångare. I hjärtat så är du... Men då är jag spritsare av stora mått. Ja, jag är besatt av de där bakprogrammen. Ja. Jag blev så jäkla glad att man fick liksom prova att vara med själv. Ja, men det var roligt för du gillade ju liksom programmet både svenska versionen och de andra. Ja, jag har sett alla. Innan? Ja. Det är jätteroligt. Ja. Ska vi kolla lite grann på din insats i Hela Sverige bakar? Mm. Ja.
nej, en fluga har dött i min smet. Den kommer aldrig kunna flyga med så här sockriga vingar. Men den dog gott i min smet. Den här lådan har jag mest för att göra de andra lite stressade. För att jag har massa så här små pryttar och sånt. Men det är också för att göra helt magiskt vackert bakverk sen när det är klart. Åh! Där fick vi. Ja! Ja, men det är häftigt alltså. Det var så fint. Om man undrar vem det är som står och stånkar och stönar i bakgrunden, så är det jag som bara... För jag tyckte det var så fantastiskt när man öppnade den där tårtan. Ja. Och tårta var det ju där i Hela Sverige bakar som sätter igång på torsdag. Ja. Ja, tack för hjälpen, Lars. På torsdag här i TV4. Men vi har ju faktiskt en tårttävling som är på gång här också. Cecilia, du får berätta om den. Ja, Lars har ju inte kommit riktigt lika långt som Rickard här. Nej. Men vi gör en liten ny variant. Ja, det är snabb. Vi gör en liten ny variant av prinsesstårta. Ja. Så det är en sockerkaksbotten som vi har haft lite citron i. Ja. Och sen är det hallonsylt. Mm. Lite färska hallon i också. Så att... vi ska ha hallon ovanpå, men även lite inuti, så det blir mycket hallon. Mm. Och sen har vi gjort en mousseline, det är som en lyxigare smörkräm. Så då har vi kokat vaniljkräm här idag, och sen så blandar vi den med smör. Mycket smör. Jag vet, och jag tog en sån stor slick i den där skålen och trodde att det var grädde. Ja, jag såg det på din min. Ja, ja, det var väldigt mycket smör i den. Ja. Det är ju gott i och för sig. Så att, okay, och vem är det som kommer vinna? Vad är liksom vad behöver jag de göra? Jag vet faktiskt inte hur vi ska lösa det. Det var väl... Ni bestämmer när ni provsmakar den kanske. Ja, vi. Ska inte du vara med och provsmaka? Jo, ja, jag tänkte väl. Ja. Och då kan vi säga så här, om vi ska titta någonting på dekoren så tror jag ju att... Rickard, där har ju du ett försprång. Du gillar han det här med dekor. Han är mycket yta, jag är innehåll. Ja. Oh. Men Lars har ju liksom stått och dekorerat den där lite grann här nu också. Han har ju lite känsla för... Men det måste jag bara... Kan vi titta på den här lite närmare? Alltså... Det är alltså du som har dekorerat, ja, Lars. För jag har ju fortfarande svårt att tro det. Det enda som Cecilia gjorde utan min medverkan, det var det där bladguldet som lades på lite på slutet där. Ja, men de här snurrarna, har du gjort dem? Jag har inte gjort dem, men jag har däremot lagt på dem. Jaha! Ja, det förklarar. Cecilia stod... Dekoration. Ja, men, och Cecilia stod bredvid och berättade exakt. Och så tar vi en där. Ungefär så tror jag att det gick till faktiskt. Ja, okay. Du är inte helt fel ute där. Underbart. Vad är det som skiljer det här, om man säger så här, det som man bakar själv, som man ska tycka är gott och härligt bara, från att baka till exempel en kunglig vigsel? Då ska det nu vara avancerad. Då ska man ju visa ens yrkeskunnighet. Ja, så, det är viktigt. Det är en del av det. Jag tror också att man ser det som sin möjlighet att kunna göra det. Ja. Ja, den kommer ju visas på TV och allting, så då vill man ju att den ska vara riktigt snygg. Ja. Så då är det många lager i, och du känner tänker på... ja, men vad säger man? Att det är olika... Lager, konsistens? Precis, konsistenser i den. Ja. Att det är lite krispigt, och att du har lite syra, och att du har lite sött. Och... Ja. Och sen tänker jag också så att det är otroligt viktigt med råvarorna. Det ska vara så här, det ska representera något landskap och någon, alltså, är det inte så? Ja, men precis. Ja. Och här har vi ju tänkt lite så idag också, att vi hyllar den svenska sommaren, att vi jobbar mycket med bär och blommor och sånt, för vi längtar efter det nu när vi har haft en ganska grå vinter. Ja, men det har ju inte varit ganska grått. Det har ju varit aprisig vår hittills, eller? Ja, men verkligen. Eller är det bara jag som tycker det? Nej, jag tycker det har varit fint. Var har du varit någonstans? Sörmland. I Dubai, eller? Nej, jag skojar. Nej, men, ja, men vad bra. Men för grejen är så att vi ska försöka ordna till de här härliga sommartårtorna. Strax innan programmet tar slut så kommer vi smaka av. Och sen så kommer vi bestämma vem av er som vinner den här lilla mini Hela Sverige baka, kan man väl säga. Då. Innan den riktiga säsongen drar igång. Ännu en tävling. Men frågan är så att du har ju lite tävlingsinstinkt. Bara lite. Ja, man ser ju liksom redan hur din blick är. Fan, ljög nu. Bara lite. Ja, men han var ironisk. Jag har liksom jobbat sen vi kom hit i morse. Ja, hårt. Innan han kom hit. Har du ingen tävlingsinstinkt alls? Jo, visst. Det var det att jag tror inte på det där med att vara pedantisk och hålla på och anstränga sig för mycket. Jag tror att det betalar sig inte. Tror du inte? Nej. Vad tror du då? Jag tror tvärtom att ifall man bara gör som man ska och lite snabbt och sen så tar det lugnt och har trevligt, då vinner man. Vad underbart. Ja, men trevligt har vi i alla fall. Det är underbart att ha er här. Kan vi få en bild på Rickard när han mycket, mycket pedantiskt strör något över tårtan. Hörrni, vi är snart tillbaka hos er. Och nu är vi tillbaka. Nu får ni släppa mobilerna.
Nu blir det tårta istället. Nu blir det tårta istället. Hörrni, nu ska vi dra liksom hela upplägget här. Jag bjöd hit Lars Ohly och Rickard Söderberg för att ni var med Hela Sverige bakar. Den säsongen som faktiskt sätter igång i TV4 nu på torsdag. Tack snälla Lars för Måns att du påminner mig. Ser den precis innan. Den börjar 8 och sen börjar Måns 9. Ja, just det. Så Måns hinner precis. Vilken tur. Han, det är säkert där han är liksom, känslomässigt när han ska upp och sjunga. Och sen Cecilia då, som vi har tagit hit för att hjälpa de här grabbarna, få lite styrsel på dem, och också för att du med anledning av lysningen, du var ju faktiskt med och gjorde kronprinsessan Victoria och prins Daniels bröllopstårta på 8 våningar. Hepp, hepp, vi är inte riktigt där än. Nej, vi drog ner ambitionen lite bara. Lite grann. Berätta vad vi har framför oss här nu då. Ja, jag sa att det var en liten variation på prinsess, men vi får nog snarare säga en liten variation på den klassiska gräddtårtan. Mm. Ja, det blev så. Ja, det var inte meningen. Man löser det eftersom, kan man väl ja. Säga. Ja. Så då har jag visat dem lite hur jag har tänkt, och sen fick de göra lite som de själva ville. Lars följde reglerna ganska bra. Mm. Rickard körde sin stil redan från början. Ja. Men det här är ju så ohyggligt orättvist, för att liksom, du har ju gjort en magisk tårta där, den är hur fin som helst. Och sen så kommer Lars Ohly som typ har suttit och druckit kaffe och kastat ur sig roliga kommentarer hela morgonen. Och så levererar du den här, som inte var tokig alls, måste jag säga. Nu blev du förvånad. Och sen Rickard som har jobbat så hårt hela morgonen. Men vad hände? Nej, men jag har ju lagt min tid på den andra tårtan. Ja. Ja, men då tycker jag att vi tittar på det. I rättvisans namn så ska vi faktiskt titta på den. Då tittar vi på de här tårtorna som är här framme. Och då är den med det här vackra vattenfallet av blommor. Där har vi med. Där har du jobbat hårt. Ja. Berätta vad du har gjort där. Nej, men jag har gjort ätbara blommor av sockerkrystyr, och sen så har jag målat dem. Och sen så har jag med liksom ett slags sockerlim limmat fast. På. Ja. Det är bara... Poesi, tänker jag. Det är urvackert. Mm. Och hur tänkte du, Lars, när du gjorde den där tårtan med de där snurrarna? Men alltså, den är jättefin. Ja. Jag tycker faktiskt det. Mm. Men i ärlighetens namn så var det väl Cecilia som gjorde den alltså, mest, va? Jag kan inte ta åt mig hela äran för idén. Nej. Men utförandet. Ja. Mm. Och du kan inte heller ta åt dig äran för de här snurrarna. Nej, det är inte jag som har gjort dem. Nej. Jag har lagt dem där. De ligger. Jag ville bara att vi ska vara lite ärliga. Ska vi smaka på dem då? Ja. Så ska vi utse en vinnare. För vi har en inofficiell, mycket vänskaplig tävling här. Nej, jag vill säga. Det här är på blodigaste allvar. Absolut. Det är precis som Sverige bakar. Nu vill jag att ni gärna tittar på fyllningen också. Ja, förlåt. Ja, vi var inte koncentrerade. Ja, förlåt, nej, därför att särskilt ska ni jämföra den med den. Mm. Ja, precis. Ja. Oj, vilken liten bit. Jag tar den då. Men du ska ha en sån också. Ja. Jag var därför den var lite liten också, så ni får två. Ja. Ja. Det rinner liksom till i munnen på mig nu, så att, var inte snål. Akta, doppa inte dekoltaget i tårtan. Du som har kämpat med det hela morgonen. Vad roligt det att doppa den i tårtan. Ja, precis. Nej, men jag ska säga att CI var ju här och vi satt och tittade på livebilderna faktiskt från Slottskyrkan där vi såg hela kungafamiljen gå in för Carl Philip och Sofias lysning. Och då så såg sen CJ att det fanns tårta, så då blev du kvar. Ja, absolut. Jag är bagarson från Alingsås. En stolt sådan. Och här ser vi förresten bilderna igen nu när Chris och Madeleine gick förbi. Och här kommer då kronprinsessan och prins Daniel tillsammans med lilla prinsessan Estelle. Och bakom där kommer de två som då dagen ägnas åt. Först nu i kyrkan där man ägnar sig åt själva lysningsgudstjänsten. Men sen så blir det presentmottagning. Ja. Då kommer en sån här människa in, och Elisabeth berättade ju förut att man måste vara, det är lite tricky. Man måste tänka sig för att om man kommer med ett inslaget paket kan man ibland bli tvungen att öppna det. Ja. För att man vet ju inte vad som ligger i den där paketen. Det kan ju komma in nästan vad som helst. Kan ja, av bara... säkerhetsskäl så måste man öppna dem. Absolut. Men jag tänker så här, vad svårt att ge någonting till en liksom... Jag vet inte, de har ju kanske det mesta de behöver, om man säger så. Då. Ja, men då, som sagt, det finns ju alltid blocket. Nej, men alltså, skämt åsido, det är ju så att man tänker nog ganska ordentligt igenom de här sakerna innan man går. Men det är väl en jättebra idé att ge till den här fonden, stiftelsen som de har startat. Och det var det jag skulle komma till, att som man ofta gör vid högtidliga tillfällen så tar man och startar då en stiftelse eller en fond av något slag som då delar med sig av pengar till behövande på olika sätt. Och det har man gjort under många, många år. Det har man ägnat sig åt väldigt, väldigt länge. Eller också så startar man något sjukhus eller något sånt där annat. Man skänker till välgörande ändamål, fast man gör det under ordnade former. Varsågod och ät, CJ. Tack. Jag tyckte det var väldigt sublimt sätt att få mig att hålla käften. Ja, det var det faktiskt. Det var väldigt sublimt. Men du, nu vill jag bara berätta att båda de här tårtorna var väldigt goda.
Jag hittade den optimala lösningen på detta, och det var att jag blandade båda. Men om vi nu ska utse en vinnare, fast jag egentligen tycker att alla är vinnare. Cecilia, vad säger du? Ja, gud vad svårt det blev. Kolla här vid flickorna. Ja, men jag skulle nog säga att den här med lite mera bär inuti var det. Lars tårta var lite... Att det var vinnaren? Jag har hallon i, det hade inte han. Ajajaj, men Rickard. Men hallon utanpå. Rickard, men titta här, det är en massa bär där i den där. Ja, det är bara sylt. Ja, men alltså det är ju bär i grunden. Jo, men jag har bär. Oavsett. Nej, nu blir det jättejobbigt. Jag är så glad att ni kom hit. Vad är kniven? Nu ska jag berätta lite, nu har jag lite information här. Nu ska vi se här. Titta gärna på webben om ni vill fortsätta titta på lysningen. Titta gärna på Hela Sverige bakar som börjar på torsdag TV4 20.00. Titta gärna på varandra lite mer och kramas, för det är härligt. Tack för idag. Hej. Jag tyckte bara att det var väldigt bra. Thank you.